Formellt är Sverige ett sekulärt land sedan år 2000, men i praktiken är Svenska kyrkan vår statskyrka. Det är den kyrkan som kungafamiljen måste tillhöra och kungahuset betraktades personal som myndighetspersoner. Kyrkan har förmåner som naturalistiska livsåskådningsförbund saknar när det gäller möjligheten att samla in medlemsavgift via skattesedeln och rätten att söka statligt bidrag till sin verksamhet. Så trots att Svenska kyrkan formellt är en frikyrka så finns mycket av arvet från den tid man var statskyrka kvar. Inte minst kommer Svenska kyrkans anmärkningsvärt stora förmögenhet på tiotals miljarder kronor från en tid då stat och kyrka hörde ihop. Tillgångar som idag har förvandlats till medborgarnas ofrivilliga gåva till kyrkan. Svenska kyrkan rör sig successivt bort från att ha någon specifik teologi, utan välkomnar alla medlemmar, oavsett om man har någon tro eller hur man tror. De mest konkreta teologiska utsagorna man har haft på hemsidan, till exempel att muslimer och kristna tror på olika gudar, har man valt att plocka bort. Men i sin verksamhet som riktar sig till barn siktar man på gammaltestamentlig kristendom med både Edens lustgård och syndaflod. Även om ekonomiska och juridiska förutsättningar varierar med din livsåskådning så råder formell religionsfrihet i Sverige. Det innebär att du har samma rätt att vara humanist som du har att vara kristen, men för att få statligt bidrag krävs att man bedriver gudstjänst. Tanken på att livsåskådningar per definition har vidskeplig grund är också en gammal svensk kvarleva som vi inte gjort upp med än. Men rent effektivt är religionsfriheten ganska begränsad. Inom regeringspartiet finns ett förbund som heter Socialdemokrater för tro och solidaritet som verkar för att förhindra att religion reformeras eller moderniseras. Deras ledamöter ägnar sig åt att hoppa på de som inte tror och misstänkliggöra personer som försöker göra upp med sin egen religion. Det finns även en stark skepticism mot vetenskap inom rörelsen. Så även om Sverige på pappret har religionsfrihet så kan man alltså säga att makten inte bara stödjer vissa religioner framför andra utan även bevakar medborgarnas livsåskådning så att den inte blir alltför humanistisk, naturalistisk eller ateistisk.